Inför varje allsvensk säsong så är det alltid väldigt roligt att tänka på hur det är inför. Det finns många lag som tippas att vara högt i tabellen, det finns många lag som tippas att vara lågt i tabellen och allting där i mitten. Men alltid så brukar det vara så att det finns något lag som kan överprestera och något lag som underpresterar. Och ett lag som jag tror att många kan hålla med om har underpresterat den här säsongen utifrån vad många trodde, och till och med jag trodde också, är AIK. AIK var både enligt mig och många andra tippade att i alla fall vara i topp och kämpa om där Europaplatserna i alla fall. Men med 3 omgångar kvar nu så har de inte ens säkra kontraktet till Allsvenskan 2024. Så då kan man undra vad det är som har gått fel i AIK och vad det är som får AIK underprestera så illa som de har gjort den här säsongen. Nu ska det såklart klargöras, jag är inte AIK-are, men jag har pratat med en del AIK-vänner och även frågat i min community tab om vad ni tror har varit fel med AIK i år och lägga ut mina tankar som outsider. Så ni får gärna kommentera om ni tycker att jag har rätt eller fel och ifall jag missade något, och så blir det intressant att läsa. Men jag har inte så mycket mer att säga. Gilla och prenumerera om ni gillar den video, och så hoppar vi bara in till de punkter jag har om AIK. Tränarrollen i AIK har verkligen varit väldigt konstig i år. Inför säsongen så började de med Brännan, och då skulle de spela mer framåtlutad och offensiv fotboll. Och efter att det inte riktigt funkade för AIK i majoritet av tiden så fick han till slut sparken, och Thomas Berntsen valde istället att ta in Henning Berg. Och nu med bara 3 omgångar kvar så har han nog satt AIK i en bra position att faktiskt klara sig kvar i Allsvenskan. Men däremot så är det många AIK-are som jag pratar med som inte alls är nöjda med honom. Hans taktik är väldigt sisådär, och han verkar inte riktigt få ut det bästa av hela laget, även fast han har fått de värvningar han vill. Dessutom hörde jag en statistik om att AIK inte har vänt ett enda underläge i år, vilket inte alls är bra för ett lag i deras sits och inte riktigt lovar gott för framtiden heller om det fortsätter så här. Så för mig känns verkligen tränarrollen som en enda stor cirkus för AIK i år, och har varit en av ett par anledningar till varför AIK har gått som de har gjort. Om man kollar tillbaka på vad de gjorde under vintern så är det verkligen intressant att titta tillbaka. Man tog till exempel in Durmasbröderna, där Jimmy Durmas skulle vara lite av en ersättare till Seb Larsson, om man ser till den rutin och erfarenhet som man har. Och det har inte direkt funkat för AIK. Sen tog man in en succéspelare från förra säsongen i Magashi från Värnamo. Man tog in Omar Faraj från Degerfors som också var en succéspelare för dem. Man tog även in någon som Victor Fischer, och jag tror inte jag behöver prata för mycket om vad det är som hände där. Den enda riktiga värvningen från vintern som känns som att den faktiskt har prickat rätt är Rui Modesto. Sen såklart kan man prata lite spelare som flyttades upp och så, men det är egentligen bara Rui Modesto och kanske Omar Faraj som kommer undan med i alla fall godkänt för det här vinterfönstret. Sen kan man även kolla under sommaren under Thomas Berntsen, och det känns inte riktigt som att det har varit fläckfritt där heller. De tog hem Anton Saletro som har kommit in och varit väldigt bra för AIK. Dessutom har de även tagit in Ioannis Pitta som har gjort ett par mål för dem och bland annat avgjorde derbyt mot Djurgården. Det är där som det tar slut lite med godkända spelare. Tyckosen blandar och ger. Besirovic började bra men har försvunnit helt och hållet. Selina, av vad jag har sett, har ändå varit rätt solid också, men han är bara ett lån, och vad jag har förstått så är det inte riktigt en billig gubbe att köpa in. Men jag kanske vill få säga att han har varit lite godkänd också. Spelare som rekryteras inte alls lyfter AIK. Rekryteringen måste skärpas till ordentligt. För jag tror inte man kommer ha råd att booma ett tillfälle nu i vinter, och man måste faktiskt få ut det man ville från spelarna från första början. Min tredje punkt är spelare som inte presterar. Vi har såklart Victor Fischer som jag tog upp. Han har avslutat nu karriären, och han var direkt usel för AIK under säsongen, ska jag säga. Milosevic känns inte riktigt som han har gått att känna igen. Han har haft sina stunder den här säsongen, men det känns absolut som att det här kanske är hans svagaste säsong i AIK-tröjan av det jag sett och hört från vänner. Dessutom har vi också någon som John Guidetti som inte har presterat i år, både på grund av skador men också att han inte har hittat form. Och det är en spelare som AIK skulle bygga på den här säsongen, men han har varit allt annat än det de har behövt. Och sen såklart kanske en av de stora är Kristoffer Nordfeldt. Kristoffer Nordfeldt är en spelare som kritiseras att han är med i landslaget. Han ger väldigt många tama insatser i Allsvenskan. Han har gjort ett par misstag nu, blandat med att han inte riktigt har lyckats göra AIK bättre i målet. Han har haft sina matcher där han har räddat AIK, men samtidigt så har han inte heller gjort så att han över hela säsongen har gjort att AIK kan känna sig trygga med honom i målet. Nordfeldt känns just nu som en målvakt där, för varje stark räddning han ger dig så kommer han också ha
en groda som jämnar ut det på något sätt. Och det känner jag personligen inte skulle vara helt fel i tanke på hur ojämnt Kristoffer Nordfeldt har varit sen han kommit till AIK. Sen den sista punkten för den här videon är saker som händer av planen. Med AIK så snackas det alltid om att det är kaos inför en säsong. Det är liksom ett klassiskt skämt som man drar. Men i år känns det verkligen som att det har varit något extra. Till exempel har vi Universal-situationen som jag inte kommer gå för djupt i, för det är ett rätt så känsligt ämne. Sen har vi också Manuel Lindberg-gate inför säsongen. Och jag tror jag inte behöver gå för djupt i Manuel Lindberg-gate igen. Och allt jag kommer säga är att hela den här säsongen har känts som ett enda stort haveri från styrelsen rakt igenom. Vi har Swedish Corona som jag tycker gav ett intressant svar om det här. Som gnager är svaret helt enkelt styrelsen. Manuel Lindberg förstörde vår säsong och Brenna fick inte de spelarna han ville. Henning har fått det och kontraktet räddat. Enkla svar, styrelsen med Manuel var problemet. Och det är något jag tror jag kan hålla med om väldigt mycket. Och det tycker jag också är en intressant grej att ta upp med Brennan och det där med att han inte fick spelare som han ville och det blev en väldans disconnect mellan styrelsen och tränaren. Och det blev såklart att Brennan blev då set up for failure så att säga. Det är inte många spelare och ledare som kan prestera under de förutsättningarna. Och nu är det såklart enkelt att vara efterklok. Men kollar man tillbaka på hela den här vinterfönstret och Manuel Lindberg så känns det som i sig självt ett väldigt stort problem som AIK har behövt lida ordentligt av den här säsongen. Men där har ni några av mina tankar om AIK 2024. Ni får såklart kommentera om ni tycker att jag hade rätt eller fel. Eller om ni tycker att jag missade något om AIK 2024 och så blir det intressant att läsa. Men det var allt för denna video. Om ni gillar den så är det bara att gilla och prenumerera. Om ni inte gjorde så är det bara dislike och kommentera varför ni inte gjorde det så jag kan utveckla dessa videos. Men det var allt för idag. Ha det så bra.